En sån här pjäs kommer jag aldrig att ha råd med, sa han med uppgivenhet i rösten. Jag är fast med min gamla krycka. Vad kan du säga om det? Är det svaret på våra frågor? Undrade jag. Han såg på mig, ställde ned geväret mot höbalen och vek ihop näsduken under tystnad. Sen slutade han tvärt och vecklade ut den igen innan han tog upp geväret igen och såg ned i pipan. Widman! Jag vet inte vad jag ska tänka om det här, men det kan betyda något. Vad menar du? Du kommer nog ihåg att kronojägmästarens hus var som ett glänsande palats. Ingenting hade undgått dammtrasan och du kan aldrig få mig att tro att han alltid har haft det så. Inte ens min gumma är så där noga när svabben går hemma och då har jag egentligen inget att klaga över. Och så Ljunggrens motorcykel, fortsatte han. Den var så polerad att till och med Ljunggren såg förvånad ut. Han hade inte gjort det, men kunde inte erkänna för sig själv att någon annan hade gjort det. Det här geväret är också kliniskt rent för att vara en undangömd klenod. Det finns inget att klaga på, arbetet. Men om man kikar in i pipan, så måste man omvärdera mycket. Jag tog fram min svettiga näsduk, lyfte upp geväret och gjorde om samma manöver som Skogman hade gjort tidigare. Därefter sänkte jag geväret och lät det falla tillbaka mot höbalen. I pipan fanns rester efter krut, smuts och fett. Jag insåg plötsligt möjligheten att det fanns en koppling mellan kronojägmästarens hus vid Hedmossen, Ljunggrens motorcykel och kronojägmästarens gevär. Jag begrep dock inte vitsen med allt övernit kring skrubbandet. Den som gjorde det hade uppenbarligen tillgång till nyckel till både huset vid Hedmossen och logen vid Flättorpslöt. Men att inte rengöra pipan efter de rekommendationer och regler som finns kring vapenvård öppnade upp för en teori att den som skjutit med det sist